Jag och Jennifer kör hela Five Nights at Freddy's och det här hände i de tidigare avsnitten. Nej! Tack men nej tack. Nej, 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 tack. Nej. Vad är det som händer? Har du inte sett avsnitt 1, 2 eller 3 så rekommenderar jag dig att se det innan du tittar på det här avsnittet. Joel har precis gått bort och jag och Jennifer gör oss redo för att klara ut det här spelet en gång för alla. Innan vi drar igång så ber jag er att prenumerera på kanalen och gilla klippet. Och gör dig redo för den, ja, det sjuka slutet. Jesus Christ, Joel är död! Get voice box från Chica and Escape. Okej. Okej. Jajamän. Turn on generator. Get voice box från Chica and Escape. Ja, det har vi gjort. Då är det bara escape i parten. Nu känns det som ett så här ställe där de där... Ja, de här äckelpecklarna kan komma. Ja. Okej, okay, nice. En laddstation. En liten laddstation. Mm. Okej, okay, är det meningen att jag ska kunna klicka på knappen? Det känns det ju verkligen som att det borde vara. Torr. Okej. Okay. Aha. Ah! Sorry! Störigt att det finns sådana saker man kan gömma sig. Mm, det känns det aldrig känns som ett bra tecken. Nej. Och att det är så mörkt också så känns det som att det är de där... Det är de där äckliga stopp och gå robotarna. Ja. Som finns här någonstans säkert. Stopp och belägg. Stopp och belägg robotarna. Oh! Lite ljus. Vad fan har hänt här? Någon har haft pizzaparty. Ja. Men det är ju... Det måste ju vara Chica. Som har haft lite pizza-party där. Där. Generator. Oof. Very nice, very nice. Ja! Tre stycken. Oj. Oh. Men jag trodde att hon var död. Jag trodde hon var död. Nej, Joel! Joel, du skulle ju vara död. Du skulle ju vara död. Men, nej, oh jag fastnat. My god. Men varför lever du, Joel? Jag vet inte vart jag springer. Nej, gud, jag är ingen. Det är så mörkt så det finns ingen. Det känns som att det finns typ ingenting att gå på alls. Fall två stycken såna. Nice. Nu kunde jag komma förbi den här. Very nice. Oj, oj, oj. Don't fall Vilken down. Vilken balans. Tackar. När det lyser lila så känns det ju som att det är en bra grej. Save! Saving time! Här så är det en till dörr. Så jag antar att det är en till generator vi ska hitta här. Åh, vänta. Vi kanske kan följa slatten. Mm. Jäklar. Har vi upptäckt en nytt litet fusk? Jaha, okej, den går rakt ner i helvetet. Jaha, okej, vad bra. Jag tänkte också samma sak såhär. Fan. Ja. Oj, oj, oj. Två, två. Åh, nej. Åh, nej. Nej, nej. Jag råkade öppna någon jävla grej. Nej, gud. Fan. Oh my god. Jag öppnade någon jävla sidomeny på datorn som tar över halva skärmen. Nej. Just det, och där är Joel. Och här är... återvändsgränd. Yes. Okej, okay, så att jag måste... Oh shit. Där är sladden. Nice. Nice. Vart tog sladden vägen? Ja, jo, nu. Där. Där. Har vi... Ja, nice. Åh, oh, kolla, kolla, kolla. Oh my god. Yes. Nice. Sådär ja. Kolla, kolla, kolla. Nemas problemas. Nemas problemas. Alltså det här är ju ingenting. Nu är vi inne på nice. Sex och över en sex och en halv timme. Så tagga till hörni.
Oh my god. Tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership. Är det där? Nej. Ja, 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 jag fattar. Men gud. Där bakom, okej. Okay. Oh. Nej, va? Mm. Är det här? Nej, okej. Okay. Okej, okej, okej. Ah! Oh god! Shit! Där, yes, oh, nice. Oh, nice! Enter staffbot. Oh, där! Vart fan är staffbot? Oh, du, ingen aning. Alltså, nu är jag liksom... Nu bara kör vi. Okej, men nu var det tyst och lugn och god i alla fall. Eller? Nej. Där, där är han. Åh, nej. Åh, nej. Hallå, nej, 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 hallå, nej, hallå, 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 hallå! Nej. Men snälla någon. Vad var det där? Det där var den andra jävla kaninen. Där? Hur var det med ficklampan nu? Hade vi, använde vi den? Var den typ slut på batteri eller nej, någonting? Jag försökte ju skjuta, vet du. För det har typ, hon har kommit innan när vi inte har, när vi har gått in i mörker utan ficklampa så har det, hon kommit innan. Så det kanske har någonting med det att göra. Okej, men jag försökte... Ja. Oh, shit. Det var ett reckless, Emil. Jag kanske ska chilla lite här. Ja, nej. Ja, nej. Det är... Okej, vart är... Ja, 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 gud, skit, seriöst. Skitsamma. Nej, nej. Där. Ja. Så, nice. Okej, nice. Upp här. Tror jag i alla fall. Ja, jo men exakt, där är det. Det är där är det klart. Vad var det vi skulle till nu för någonting? Vi ska till den här silon, eller vad det stod. Staffbot silo här. Oh. Nice. Det står exit på en dörr där. Eller nej, ja, den är barrikadad. Barrikerad. Okej. Men det är bra. Håll, kör ficklampa här då. Om det har någonting med det att göra. Jag har inte den blekaste aning. Nu känns det som att vi kanske kommer ut härifrån. Ja. Oh, oj, okej. Okay. Jaha, ja. Upgrade Freddy's parts and service. Ah, okej. Okay. Ja, oh, men nice. Nu tror jag att vi fick... Du kommer ihåg att de sa så här att det fanns saker för att vi kunde uppgradera. Ja, just det. Det här måste ju varit en av dem. Oh, okej. Okay. Alltså nu har vi tagit hennes bik. Ja. Så nu kan vi sätta den på Freddy. Ja, ja, just det. Och jag vet inte vad som händer då, men det känns ju som att han kommer... Han kommer fucka ut till slut, känns det ju som. Här är det. Oh my god. Welcome to Parts and Service. Please select your design, preparing for upgrade procedure. Där har vi honom. Okay. You may now enter the protective cylinder. To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity. To unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie. Hi. Disconnect the throat wires to continue. Okay. Do. Good job. Now connect the throat wires to the replacement voice box. Okay. Do. Well done. Return the chest plate and firmly lock it down with the bow tie. Looking spiffy. Oh, spiffy. Sista. Nej. Oh, Jesus. Thank you.
Oh my god. Oj. Oj. Kom igen. Kom igen då. Ja då. This upgrade. It was Chica's. Please be honest. How did you get it? When I was in the kitchen earlier, she fell into she some fell sort into of garbage exact. Smasher. Is she okay? Well, she's still functional. That is a relief. With this new voice box, I should be able to make a vocal pitch that will stun animatronics. Nice. Nice, very good. Vi är en riktig liten lögnare här. Oj, vi måste till en recharge. Just det, det finns en precis utanför här tror jag. Eller, vänta. Jo. Oh my god, jag ser ingenting. Ja, där är jag. Jesus Christ. Find out how to stop Roxy in Roxy Raceway. Där har ju folk skrivit att vi ska köra på henne ja. Tidigare. Så det är väl det vi gör. Oj, nu är jag i... Perhaps you can find some clues on how to deal with Roxy while you are there. Jag skiter i att vara i honom. Okej, okay, let's go. Look at this. Eller? Ja. Måste han vara här? Ja, det måste han vara här. Ja, där kommer han. Look at him go. Look at him go. Oh my god. Nej. Oh, nej. Jag vill inte vara i han. Nej. Då kan jag inte åka upp i den här. Nej. Vi... Okej, då måste vi antagligen springa igenom här och sen så igenom den här tunneln, kommer du ihåg, hissen. Ja, just det. Ja. Där har vi ju deras olika dörrar. Kan vi gå igenom dem? Exakt, vi får ju gå igenom den som... Som här till... Roxy. Roxy. Störigt. Kommer du ihåg när du var här, Jennifer? Jag minns det så väl. Och nu är du här igen. Jag är här igen. Tänk hur det kan bli. Okej, Roxy's Raceway. Jag tror att jag hittade det. Ja, den känns som att vi har varit vid. I början var man så jävla rädd för de där robotarna. Ja, exakt. Nu är det verkligen så här, nej. Men jag tror också det är lite att så här, hjärnan inte riktigt fungerar. En sån robot hade kunnat komma in här nu. Och det hade varit så här, okej, ta mig då. Oh my god, fan. Jag frågade om en robot kommer kvar rädd du blev där. Oh god. Ah, Jesus Christ. Det var verkligen, alltså det var som att jag kände hur håret på huvudet åkte upp. Som är, alltså så här serietidningsgrej. Är det just det, här och sen så är det förbi den här jävla roboten som åker fram och tillbaka här. Där. Skit i han. Ah. Dra åt helvete. Dra åt helvete. Upp. Oh shit. Mm. Här känns det ju som att vi definitivt är åt rätt håll, eller? What the fuck? Oh Jesus Christ. Oh gud, jag trodde det var. Åh, oh, herregud. Hey, I'm Roxanne Wolf. You're looking for high-speed motor mayhem. Roxy Raceway is the place to be. Sign up today and be a winner. Nobody likes a loser. Nej, vi gör verkligen inte det. Nej. Nobody likes a loser. Pitstop kanske. I'm ready to do this. Ja. Give up. Okej, ner här. Finns det någon bil jag kan köra här? Åh, herregud. Kan jag ge mig en bil? Oj, hon hörde mig. Åh, nej. Här, kanske. Oh, jäklar. Åh, nice. Good job. You have found a driver assistant. I do not believe it will work in that condition. However, there is a staff repair station in the West Arcade. You will need a day.
West Arcade. Nice. Okej, West Arcade. Är det liksom en helt annan plats? Eller är det här? Alltså West Arcade, så jag ska till nu. Är det liksom på ett helt annat ställe? Är det, helt annan plats? Okay. Är det, det är en helt annan plats. Ja, bra. Så då antar jag att jag ska typ tillbaka. Översta våningen vid Bonnie Bowl. Okej. Okay. Tycker vi har skött oss ordentligt. Alltså riktigt bra. Klappa. Ja. Så herregud. Ingenting är omöjligt för oss. Jag måste ladda min ficklampa också. Ja. Det kan jag göra nere vid pizzaställena. Där, pizza. Och sen längre till höger, tror jag. Okej, det här är ju Bonnie Bowl. Är det här där, ja, arcade här också? Där är det. Ja, ah, nice. Och hon är ju här också. Shit, alltså. Alltså, det blev ju väldigt mycket enklare sen man fick den här pistolen. Annars hade vi ju aldrig... Det hade aldrig gått i närheten av så snabbt som det gör nu. Annars. Nej. Herregud. Men det är typ att så här... Det, jag kan typ inte läsa längre för nej, jag är så trött i mitt huvud. Åh, Boxstensmannen. Boxstensmannen, nu kommer han. Okej, security office. Okej, jag ska hitta staff office. Mm. Där finns det en repair bot. Ja. Okej, då kör vi då. Ja, inte så mycket mer än det än så länge. Leta efter spak. Det är en spak här. Okej. Oh my god. Det är svårt för nu skriver folk att så här, inga tips för jag har inte varit här. Folk kanske inte har kommit så här långt i spelet. Ja. Det må så vara. Och jag... Head deposit. Oh, nice! Det här måste ju look vara rätt. Look at that. Ja, det måste det ju definitivt vara. The West Arcade was not shut down properly. Some data may be corrupted. Initializing startup sequence. Before proceeding, reset the audio manager's... Oh my god. Nej, men... The security system knows you are here and has locked you out. Reset the breakers and restore power to the West Arcade. Then you can repair the staff bot head. Oh my god. Herregud, alltså. Okej, bredvid the dance floor, så att antagligen ska jag ju ner igen. Ja. Det är så otroligt frustrerande. Jag var inte beredd på att det skulle vara ett så jäkla frustrerande spel att spela. Jag antar att jag ska ner hela vägen igen då. Ja, jag antar det. Jag har inte tänkt på längst var ner, the dance floor är någonstans. Längst ner. Ja, bra. Baken längst ner. Stora, så här, gå till närmaste spak. Ja, men det gör vi. Det. What the fuck? Det där såg inte nice ut. Den stora spaken. Är det där en jättesaga? Åh, oh, nej men gode gud, nej. Är det Flixmix vi sitter och tittar på? Det är Flixmix. Det är Flixmix. Nej, inte Flixmix. Inte... Vem hade kunnat tro? Pistol. Nej! Nej! Yes! Fan. Oh my god. Är det någon här? Inte vad jag kan se. Nej, ha! Oh my god. Fan. Joel måste fan ta och chilla lite. Där var hon. Oh, gud. Oh my god. Nu måste jag skärpa till mig. Jag måste skärpa till mig nu, för annars kommer det här ta en evighet. Warning. Tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership. Där är. Oh, nice. Nice. Trappa. Nej, men gud.
Det var Bockstensmannen. Det enda ni kan göra är att gömma... Ja, vi kan bara gömma oss från Monty. Okej. Okay. Så det finns ingenting vi kan göra mot honom. Det kan vi göra. Okej, okay, klicka på Q. Snälla gud. Kom. Kan jag gömma mig någonstans? Kan jag gömma mig med den här? Åh, gud. Ja! Ja! Yes! Men er då? Fan! Skitunge, ner! Vi väntar på att få lite hjälp. Backup från Freddy och sen så ska vi till Spindel DJ. Jag kan liksom inte klicka på E nu. Eller klicka på Q. Jag kan inte kalla på han nu. Nej, när du ligger i den lilla saken. Ah! Oh my god! Va fan? Alltså, Monty känns ju omöjlig. Fy, satan, där är han. Åh gud. Okej, kan vi se var han befinner sig i den lilla övervaknings... Alltså, jag kan ju knappt se vart jag är. Nej, alltså, jag har helt tappat uppfattningen om allting vi gör. I princip. Oh, fuck! Tråkigt för oss nu, men ack, vad ska man göra? Vi kommer ju lösa det här. Oh my god! Okej, okay, gömmer. Gå till badrummet! Okay. Har någon skrivit nu? Jag är i badrummet. Gå till badrummet. Kolla upp musikmannen. Där. Oh, bra, nice. En. Vad mer? Vad nu? Oh my god, kolla! Oh my god! Ditt huvud där ute! Oh Jesus Christ! Andra dörren då. Lägsta våningarna. Här. Åh, oh, nice! Perfekt! Och sen den sista efter det bakom security office står det. Okej, rakt mitt emot, så hitåt alltså. Jag kommer ju inte längre så här. Nej. Oh my god. Okej, var kan vi ha den lilla jäken då? Den ska vara här någonstans. Den ska ju vara där någonstans. Nej, för fan alltså. Nej. Åh, gud, vi är så jävla långt tillbaka också. Men nu vet vi också typ vart de flesta finns. Ja. Åh, herregud. Warning, tampering with Fazbear automated staff will result in suspension. My god, alltså. Vi kommer aldrig klara det. Nej. Oh my god. Ja, vart är hon kommer ifrån? Där. Ja, du ser henne. Nice. Sen är det toalettrummet. Ja. To the toilet! We can do this! Så, och sen så kommer den här Flixmix. Jajamän. Här och på dåndimpen. Men det bryr vi oss inte om, Felix. Nej. Vi har inte tid för dig. Vi har inte tid för dig, Felix, och din dåndimp. Vi måste vidare till mittemot security office var det ju då. I arkad. Nej, vi har ju en kar här, längst ner i arkaden. Just det, arkaden, sorry. Very nice. Sen är det security office. Ja, upp nu. Upp. Ha! Åh, bra. Oh shit. Nej, men snälla gud. Gode gud alltså. Okej, och sen mitt emot. Här alltså någonstans. Här sprang där förbi måste det den. Vara. Warning. Tampering with Fazbear automated staff will result in suspension of your membership. Andy håller tillbaka. Där, vän. Där. Oh, oh, nice! Okej, vi gör det nu. Jag tror att gå tillbaka om security office eller någonting. Ja, okej, nu får jag fan inte bli tagen av den där. Nej. Jävla... Åh, snälla gode gud. Kom igen då! Kom igen nu då! Kan det ske? Snälla gud! Kom igen! Vänta, kan jag spara? Åh, snälla! Nej, okej, inte nu. Väska. Längst bort. Och de säger det är rätt. Längst fram. Här. Oh my god.
Oh my god. Oh, nej, Flixmix! Det är Flixmix! Det är Flixmix, han är här! Jag springer! Åh, oh, spring! Kom igen! Ikera! Shit! Shit! Snälla Flixmix. Snälla Flixmix. Skona oss! Var barmhärtig. Var barmhärtig, vi är blott ett litet barn! Jag är bara barn! Jag är bara ett barn! Jag är bara ett barn! Nej! Jag är bara ett barn! Nej! Jag är ju bara ett barn! Okej, snart 8 timmar. Nej. Ut! Oh my... Oh, Jesus Christ. Snälla Gud. Snälla Gud. Oh my god. Där. Nice. Nice. Det här brukar hon komma ner. Oh, nice. Men varför kan jag inte skjuta? Oh, nej. Men gud, vad var det som hände? Varför? Ja. Oh my god. Back at it again. Där kommer hon. Amen. Nice. Kan du få inte bli tagen av det? Träffa det. Nej! Oh my god. Yeah. Tagga till! Heja på oss! Kom igen nu då! Nej! Nej! Åh, bra. En headshot på Joel. Som vi redan dödat en gång. Ja, det borde vara färdigt kan tyckas. Oh, men, oh my god! Låt mig klicka på knappen, låt mig snälla. Klicka. Oh, kom igen! Snälla. Okej, nu ska jag dubbelkolla om det går att spara här eller inte. Oh. Nej, det är jag. Okej. Är du redo, Jennifer? Jag är redo! Nu kör vi! Allihopa! Låt oss döda Flixmix en gång för alla. Åh, jävlar! Nej. Vilket håll ska jag? Åh, nej. Shit, vänta. Vi är bakom honom. Ja, men gud. Vänta. Vad är det som har hänt? Vad händer nu? Är det här korrekt? Jag vet inte. Ska vi göra så här? Jag tror inte. Jag hoppas vi kan ta oss förbi honom. Är det här rätt, hörde? Jag vet inte. Kan någon berätta för oss om vi gör det vi ska? Nu bara förföljer vi honom och det känns ju skönt. Kommer vi kunna springa förbi? Åh, herregud. Kan vi... Nej. Oh my god. Den här gången känner vi att det här kommer vara omgången vi klarar det här på. Ja. Nice. Där öppnar han. Oh my god. Oh. Där, nice. Okej, okay, nice. Nu är hon, eller han i alla fall bakom oss. Ja. Bra. Nice. Oh, men snälla. Alltså, om det blir bugg nu igen. Ja, då är det fan. Big time flipping time. Nice. Joel är eliminerad. Och innan vi rör igång nu, för vad som kommer bli förhoppningsvis sista gången. Mm. Så måste jag gå på toaletten. Ja, givetvis. Okej, vi kör då. Vi kör. Är alla med? Snälla Gud. Snälla Gud. Okej. Ingen bugg nu. Ingen bugg. Snälla, ingen bugg. Yes! Vi är igång. Okej, ingen bugg. Ingen bugg. Vi kör. Oh. Nice. Bra. Okej, jag måste... Glöm inte att du kan hoppa över saker. Nice. Bra. Snälla. Bra. Kom igen, Emil. Du gör det. Kom igen. Kom igen. Oh my god. Emil. Okej, vänta. Jag måste... Okej, när det är saveat och klart, då vet vi. Ja! Oh my god! Emil! Åh, herregud!
aldrig i mitt liv var jag yes! We did it! We did it together! Åh, oh, fy fan! Oh my god! Det känns helt sjukt! Kan vi... Gud, jag hade typ helt glömt att det är det vi gör. Vi ska lägga in det där huvudet i den grejen. Det kändes som att nu är vi ju färdiga. Det där var det som var spelet, kändes det som. Ja, oh, nice! Titta repaired där. Head, nice. Jag är riktigt taggad på att köra över den där jävla Roxy. Ja, det kommer kännas riktigt jävla nice. Ja. Man har helt kommit ur vad det var som var själva uppdraget från första början. Men nu är vi tillbaka. Nu ska vi köra över en styck Roxy idag. Kommer du ihåg att vi är ett barn? Ja, nej. Jag har glömt vem vi är och vad vi gör. Vad heter han? Vad Gregory. Heter vi? Gregory? Där är han. Åh, oh, shit. Gud, jag blev typ lite rädd. Okej. För den lilla jäken. Det är tur att jag hittar i alla fall. Nice, nice Emil. Oh, en liten race car. Okej, och nu då? Nu då? Vad ska vi nu? Get Roxy's eyes. Ja, men då vänta nu. Ja. Oh, ja, nice. Döda henne. Snälla döda henne. Roxy, är det Victor? Det är Victor. Victor. Där kommer han. Victor, I'm so sorry. Men du måste dö. Du måste faktiskt dö. Och det är... Vi vill åt dina ögon. Det är därför vi gör det här. Åh, oh, jävlar. Oh, god damn. We are very sorry, Victor. Men det här, det behövde ske. Alltså, när vi, ögonen gör så att vi kan se Freddy genom paket och robotar genom dörrar. Frågan om det är någonting vi behöver. Ja. Alltså det är ju det. Kan man skita i det så vill vi ju det kanske. Ja, alltså jag ska vara ärlig. Du skiter i det. Okej, vänta. De här grejerna, betyder det att vi måste gå till en laddgrej? Varför är det ingen som säger någonting också i det här spelet? Jag har precis dödat en person. Exakt. Vart är hon då? Ja, hon ligger där. Jäklar, där ja. Fair enough. Fair enough. Ja, skit lång tid. Man skulle göra en massa jäkla grejer. Oh, jävlar! Oj. Ja, hon kan inte se oss ju. Victor kan inte se oss. Vi har blindat Victor. Jaha, vänta. Jaha, det ser man. Men hon kan ju inte se oss i alla fall. Så då får vi väl bara hålla oss på avstånd, I guess. Tills hon har sprungit iväg. Nice. Look at us now. Okej, nu kommer hon vakna och så kommer hon springa igenom där. Eller? Just det, jag måste klicka. Är det... Ja, just det. Ja, nu. Nice. Who's there? Så, bra. Men. Why? I can't. Oh, Jesus Christ. Oj, det brinner. Jag tror hon ska springa igenom dörren, eller? Ja, oh, just det kanske. Oh, fys. Vi närmar oss. Där är träffan för oss. Oh my god. Har hon öppnat upp här? Ja. Åh, titta. Men gud. Ska jag hoppa över eller? Nej. Nej. Okej där. Ah. Jäklar. Oh. Okej, okay, oh, nu kommer god. Säkert Saga komma. Oh, nice. Nu ska vi uppgradera hans ögon. Okej, okay, men det vet vi typ. Då ska vi ta honom till den här hissen och så åker vi ner
Och sen så... Så går vi bara in i den där grejen. Det är sjukt att du har lärt dig att hitta i det här, Emil. Alltså, det är verkligen... Jag bara sitter och typ glor på skärmen och fattar inte ens vad det är som händer. Kan jag gör allt in? För att ta mig igenom det här nu. Jo. Du behöver inte döda Monty. Nej, precis. Jag såg den också. Behöver vi inte? Det är någon som ska, om det går för den enkla slutet så är det väldigt lite kvar. Ja. 5%. Jättegärna det enkla slutet. Okej. Jag vill inte vara sån, men jag kommer gå för det enkla slutet. Ja, som sagt, vi har suttit här nu i snart 8,5 timme. Vill vi ha klona? Nej, säger jag. Så jag tror att det är många som blir besvikna för oss. Men alltså, jag har suttit här så länge nu. Ja, alltså det går inte. Vi såklart ska vi göra klart det. Men vi... Det enklaste sättet att klara det på möjligt måste vi göra. Let's begin by removing Freddy's face. Yes. Press carefully to attach the ocular connectors. Och där är... Okay. Du. Ja. Great. Plug the replacement eyes into the open eye sockets. Nice. Nice, fina. Kolla vilka ögon. Ja, jäklar vilka ögon. The ocular connector wires. It is time to close the faceplate. God damn. Commence testing phase. God damn. Shit alltså. 100% fokus. 100%. How are your new eyes? I am having a hard time adjusting. You look different to me. I can see movement through the walls. Nice. Really? Jeez. I didn't know Roxy could see through walls. These are Roxy's eyes? Yeah. There was an accident in the raceway. Yeah. A little accident. Well... Nothing seems to stop her. Gregory and little liar. Okay. Good news. It is almost 6 o'clock. You will be safe now if you find an exit. But hurry. The daycare attendant is loose one last time. Oh my god. Okay, vänta. Jag måste in här. These eyes are amazing. There are wondrous colors and objects I never knew existed. Nothing can hide from me now. Men käften så att jag kan gå in. Var det inte sån här? Jo, det är en sån laddningsgrej. Use an exit to escape to pizzaplex. Ah, research station offline so they cannot protect you. Okej, det är därför. Okay, så att han är ute efter mig nu. Jag måste bara testa att gå in i han en gång så att jag kan se den här hela. Titta genom väggar grejen. Ja. Okej. Ja. Det ser ju ut som du brukar göra. Ja, jag kan typ inte se någon. Frågan är, jag skiter i att använda hand för att jag är rädd att batteriet ska ta slut. Och ja, då kommer jag ju... Då kommer han att döda oss istället. Och det vill vi inte ska ske. Det låter ju som att det verkligen, verkligen närmar sig här nu. Så snälla, snälla, snälla. Åh, jäklar. Är det någonting jag kunde kollekta här? Det här är kanske jätteonödigt. Oh, en shirt. Nice. Little shirt. Vart är det jag ska? Okej, nu ska vi se. Vad säger ni? Men, alltså, Aga, seriöst. Nu dog vi på grund av dig. Get to the research. Okej, jag struntar i det där paketet. Just det, nu är vi här. Vänta, nu hittar jag, tror jag. Oh, nice. Frågan är vi ska ha. Okej, till pizza stället. Där ja, finns det en hiss. Eller ska jag upp? Men kolla för huvudingången där, den som stängdes. Där i början. Är det dit jag ska? Hoppa in i Freddy, säger folk. Använd Freddy. Är det ända? Dennis. Där har vi. Och... Räddare i nöden. Där borta. Väl, där är den, ja. Okej, så det är här jag ska upp. Och där kommer hissen vara.
Uff, nu kommer det. Hissen. Ah, hissen! Jag ser hissen! Hissen är där! Oh my god! Och sen måste jag hoppa ut. You plan on moving in or you just want a job? Maybe join the internship program. Alltså, håll käften. Alltså, vad är det med Vanessa? I think you deserve a reward. Go check the main stage. Snälla gode gud, snälla. Jag ser lite saker igenom. Okej, här är utgången. Åh oh, fy, oh oh, fy fan. Åh oh, oh, fan. Där var han. Åh oh, gud. Okej, kom igen snälla nu. Oh my god! Oh, snälla, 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 snälla! Bad children. Okay, vad händer nu? Vad händer nu? Vad är det nu som sker? Freddy, it's open. Let's go. Let's go. No, I cannot exit this facility. Of course you can. Lämna honom bara. We can hide you somewhere. Without a recharge station, my systems would shut down within an hour. It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay. Do not return. It will never be safe. I will miss you. Freddy, if I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances. Yes, I am afraid that is correct. Gregory, you have a choice to make. Nej. The door is open and you can go. Liv. Or... Oh. Är det färdigt? Är det klart? Jag orkar inte lyssna. Och då springer vi med vårt lilla plåster på kinden som det lilla barn vi är. Oj. Nej. Nej men gud. Oh my god. Ja, det är fler barn som försvinner inne där. Ja. Och jag lever i en kartong. Ja. Nej. Åh nej. Hon kommer att hämnas. Okej. Okay. Det är slut. Oh my god. Oh, det må ha varit bad ending. Men det var i alla fall ett ending. Ja, vi är klara. Ja! Yeah! Jag och Jennifer har äntligen klarat ut Five Nights at Freddy's. Jajamän. Det tog oss 9 timmar. Det blev ett dåligt slut, men det blev ett slut. Det blev det. Efter det extra rullar. Och vi är lyckligare än någonsin. Det är vi. Yeah!